Jag heter Ivar. Vad heter du? Konstigt. Hon ser inte ut och suttit inlåst i 200 år precis. Nej, mormor ser 3 gånger äldre ut och hon är bara 62. Hon verkar fungera helt normalt. Bara att hon inte kan prata. Vad håller du på med? Dövspråk. Hello! My name is Ivar. Hur går det? Det verkar som om hon är stum. Nej då! Hon kan prata, hon pratar med oss, det är jag säker på. Ja, men det var 200 år sedan det. Jag glömmer mina glosor på en vecka. Ja, just det. Ja, hon kanske har glömt av sig lite. Jag har läst att man kan få folk att minnas igen om man påminner dem om något riktigt, riktigt obehagligt. Det kallas visst för chockverkan. Vi kunde kanske hämta grevens porträtt. Ska ni verkligen göra det? Ja, vi prövar! Ge henne något att äta först, hon ser alldeles utsvulten ut. Det är något skumt med det här. Ungar, nu får ni blunda för här kommer vi med hemlisar. Ungar! Åh, nej! De har fortfarande inte städat. Så Leif, nu får du faktiskt säga till dem för jag orkar inte detta. Jag säger till dem, älskling. Vila du dig. Ungar! Som hade gjort så fint. Jordgubbsglass, chokladströssel och blandsaft, okej. Okay. Jaha, det lät ju gott. Nu skulle det smaka med en liten förklaring. Jag städade den här korridoren för en stund sen. Ja, men vi skulle bara... Vi fixar det sen. Ta några lussebullar också. Ja, jag förstår. Kafferep är ju oändligt mycket roligare än att städa. Är man bjuden? Ta något att dricka också. Hon ser törstig ut. Nej, men det är det tydligen andra som är. Och var har vi den hemliga gästen som vi inte har frågat om? Jaha. På så sätt. Får man lov att bjuda på någonting? Lite julmust kanske? Tack så mycket. Det var precis vad jag behövde. Jag heter Dioda. Jag heter Ivar. Hur gammal är du? Var kommer du ifrån? Dioda. Alltså jag vet inte vad ni har för er här ute i korridoren, men det var faktiskt nystädat innan vi for. Är det stökigt? Det var ju alldeles stökigt nyss. Oj. Allting har en naturlig förklaring. Jag vet inte. Jag har inte sett någon i alla fall. Klinkers, älskling. Det vore väl fint i köket. Kom och titta. Det är något konstigt där uppe. Ska vi se.
parapsykologi, marsmänniskor, UFO och terrakotta. Va? Vad fint det skulle bli till skåpen. Titta här. Ektoplasma, synvillor, spöken. Lättskött är det också. Spöken? Kom, jag ska visa dig något. Va? Vad är det nu då? Titta, är det inte otroligt? Vadå? Ser du inte, det är skinande rent. Klart det är skinande rent. Vi städade ju precis innan vi åkte till affären. Ja, men sen när jag gick upp för att säga till ungarna. Du skulle ha sett väggar, va? Golvet, det var fullt av klet och mög och... Jag ser inget. Nej, inte nu, men... Titta här. Oförklarliga fenomen. Jag fick den av Lillan. Titta vad de har strykat under. Spöken finns dom. Ja, det är väl inget konstigt med det. Lillan har väl aldrig intresserat sig för något som är normalt. Så du menar att det skulle vara som har städat korridoren? Allting är inte naturligt. Tänk så mycket konstiga saker som har hänt här. Rostningar som flyttar sig av sig själva. Svävande stenar. Och ostkakor som försvinner i mikrovågsugnen. Och det konstigaste av allt. Var tar alla morgontidningar vägen? Står det något om flygande robotar? Hon känner igen sig. Boy där? Nej, radio. Tror att hon är ett spöke i alla fall. Fast den är trasig. Pappa har varit och pillat på den. Ska komma en ljud där? Sweet home Alabama. Hur gjorde du det? Jag bara gör. Som där uppe. Var det du som gjorde det? Var kommer du ifrån egentligen? Mjölkvägen. Där uppe. Där Vintergatan tar slut. Jag visste det. Du kommer från rymden, eller hur? Nedmyr. Hon är en utomjording. Kan du prata nu? Nej, ta bort den där! Får vi inte se den här elakningen? Ivar, tack för att du räddade mig. Jag hade nästan gett upp hoppet. Det var inget. Jo, du var jättemodig. Greven är ingen snäll person. Nej, men det är du. Shit, vad ska jag säga nu? Åh, hon är snyggast i hela världen. Jag menar rymden. Du är rätt gullig du också. Va? Är hon tankeläsare också? Det är inte så svårt. Åh nej, hon kan höra vad jag tänker. Vad pinsamt. Jag måste hämta en kastrull. En kastrull. Hör vad jag tänker nu då? Nej, nu är det alldeles tyst. Skönt. Jag vågar inte tänka på vad vi kommer att se härnäst. Vad är det där? Det är vår son. Varför har du en kastrull på huvudet? Jag tänker. Vem är det? Det är en kompis till ungarna. Dioda. Vad hette hon, sa du? Dioda har missat sista bussen. Det går bra om hon sover över, va? Är du bra på dataspel? Är inte hon lite för gammal för Ivar? Tja. Lite erfarenhet kan väl aldrig skada. Leif! Du har ett hål i handen! Ektoplasma. Det stod i boken. Det är snor. Snor? Ja, från spöken. Spöksnor? Uff.
Jag avskyr vitlök. Det gör spöken också. Ta en klyfta. Nej tack, jag har mina egna metoder. Självförsvar för kvinnor.